Jag ska försöka bestämma den här integralen med hjälp av digitalt verktyg och förklara resultatet. Så jag trycker på Options, kalk och så sen så tittar jag på integral. Slår in den. Jag har tangens parentes pi del eller pi gånger x, inte delat med. Nu ska jag se om vi får bort det här. Pi gånger x, slutparentes. Och så sen ska jag gå från 0 till en halv, alltså 0,5. Så när jag räknar det där så får jag math error. Det går inte. Så vi skriver så här. Svar. Integralen. Går. Ej. Att bestämma. Eftersom. Och så ska vi titta på varför. Trycker exit. Sen trycker jag på meny och så trycker jag på femman där. Och så sen så skriver jag in tangens som en funktion. Och så trycker jag på shift och F3 för att få ett intervall. Jag går från minus 4 till 4 och y-värden från minus 10 till 10. Och så ritar jag upp det här. Då ser jag att jag får väldigt många tangensfunktioner. Och här då, här har jag en halv. Funktionen y är lika med tangens pi x har en asymptot vid x är lika med en halv. Så vi har en asymptot, så därför så har vi en area som inte är begränsad. Så arean är inte begränsad. Funktionens värde växer mot oändligheten när x närmar sig 0,5. Så där.